Ja, det har varit lärorikt om olika religioner tycker jag. Det har varit väldigt kul att vara med. Ja, det roligaste har varit utflykterna ska jag tro. Varit på olika forntida ställen. Man tjänar lite på det i framtiden och man vet mycket mer om som här och på Öland.